Jag ska lösa ekvationen h av t lika med 0. Det är att jag ska sätta då 7 superherat med 2 stycken t i kvadrat lika med 0. Och det jag får börja med att göra här det är att addera 2 t i kvadrat på båda sidor. Och göra det så får jag då 7 lika med 2 stycken t i kvadrat. Sedan så delar jag med 2 på båda sidor så får jag 7 halva är lika med t i kvadrat. Och Sedan tar jag kvadratroten ur på båda sidor. Så får jag att t är detsamma som plus eller minus kvadratroten på sju halva. Och Antingen så kan jag skriva så där. Eller så kan jag skriva så här. Att jag skriver t är lika med plus minus kvadratroten på 3,5. För 7, halva det är ju 3,5. Ska jag räkna ett närmevärde på det här så får jag ta fram min räknare Så då gör jag det. Jag trycker på 1 här och så trycker jag kvadratroten nu Och så skriver jag antingen kvadratroten ur 7, halva som är samma som ungefär. då jag Skriver ungefär plus minus 1,871. Sådär. Eller så tar jag kvadratroten ur 3,5 och det blir ju samma resultat. Så det spelar ju ingen roll.